I Sverige finns över en halv miljon fritidshus och många av dessa saknar kommunalt avlopp. Multoa har i 40 år hjälpt fritidshusägare utan kommunalt avlopp att lösa toalettproblemet. Lösningen heter Multoa, den biologiska toaletten. Multoa är marknadens enda svensktillverkade biologiska toalett som är miljögodkänd och svanenmärkt. Multoa är väldigt enkel att installera. Ställ toaletten på plats. Montera ventilationsröret. Fyll på med mull. Anslut kontakten till jordat eluttag och ställ in termostaten. Multoan är klar att användas. Multoan har ett praktiskt insynsskydd som automatiskt fälls undan när man sätter sig ner eller när man fyller upp toalettsitsen. När toalettlocket stängs startas omrörningen automatiskt så att mullen syresätts för korrekt nedbrytning. Två praktiska signallampor indikerar vätskenivå och när det är dags att tömma lådan. Att tömma mulllådan är enkelt. Skruva bort fronten, koppla bort nivåslangen och dra ut lådan. Vid normalt användande behöver mulllådan tömmas en till två gånger per fritidssäsong beroende på antal användare. Multoas biologiska toalett är enkel och helt automatisk, vilket gör att även ett barn klarar av att använda den utan hjälp eller instruktioner. Och det bästa av allt, inga påsar behövs. Hela automatisk, energisnål, svanenmärkt och tillverkad i Sverige. Multoa är det självklara valet.